Jag får ju nästan så här, knipa mig i armen lite grann emellan när jag går där och inser att jag var liksom, det är bara ett par veckor sedan jag gick i skolan och spelade skoltävlingar, men nu spelar jag liksom Ryder Cup med McIlroy. Så det är lite overkligt, men det är också ganska coolt att se att det kan gå så snabbt. Världens mest uppmärksammade golfare får vara för sig själv en stund. Det är tidig morgon i södra Spanien. En aning kyligt, mycket dagg, fortfarande långa skuggor och en vecka kvar till Ryder Cup. Ludvig Åberg, 23 år ung, laddar batterier och finslipar form inför tidernas mest sensationella debut i matchen mellan Europa och USA. Sista månaden har varit ganska intensiva, så det har varit ganska mycket nya intryck och det fortsätter att vara nya intryck hela tiden, vilket är fantastiskt roligt och jag förstår ju vilken lyckosam sits jag är i, så att jag uppskattar det ju verkligen. Men jag har väl lite svårt att sitta ner och liksom verkligen reflektera över det, utan det är väldigt lätt när man är mitt uppe i det och bara fortsätta köra och tänka på nästa tävling och nästa slag och så här. Så att, jag skulle väl gissa att när jag får ett par veckor lite mer ledigt att jag kan sitta ner och reflektera lite mer än vad jag gör just nu. Mitt mål med denna veckan är ju som vi sa tidigare att ladda batterierna, bli taggad, komma dit och känna att man har energinivån på ett bra sätt, på ett bra ställe och vinna så många poäng som möjligt. Är det en dröm som jag inte ska väcka dig i? Nästan lite åt det hållet. Jag tror att uppenbarligen om någon hade sagt till mig för ett par månader sedan att jag skulle vara med i Ryder Cup, hade jag bara, nej, kom igen liksom. Så på så sätt att få göra det så pass snabbt är ju väldigt häftigt. Vad är det du kollar mest här, Ludvig? Spin och distans. Så lite grann vilken spin man sätter i bollen med järn. Men jag har lite tendens att spinna om lite för mycket emellanåt. Så håller lite koll på det och sen så försöker träffa det numret som man tänkte. Är det liksom lära sig av varje slag? Ja, men lite åt det hållet. Jag tycker att den maskinen där hjälper till med det, att man får bättre koll på hur långt alla klubborna går, och framförallt nu på morgonen blir det lite kyligare och då jag för 3-4 år sedan hade inte tänkt på det, utan jag tänkte att min hjärnina den går 140 eller vad nu. Men nu är det så här, lite blöt boll, spinning går upp lite grann, lite kyligare, så kommer det ut lite annat sätt. Lite sådana grejer, ganska kul faktiskt. Är du som har följt honom ett tag, längre än de flesta i alla fall, förvånad över den här sommaren? Både ja och nej, faktiskt. För det är, jag tror det hade varit märkligt att kunna förvänta sig att det ska gå så bra. Alltså att det kan gå så snabbt. Men det är häftigt också att med bra support och bra människor runt omkring. Och jag tror han har en trygghet i sitt team han har runt sig. Och sen då en väldigt trygg person i sig själv med stor golfkunskap. Så kan det hända riktigt häftiga. Vad har du? Fem? Jag har 4-5. Jag behöver en etta. Behöver en etta? Kan lärna mig en järntrea. Har du en trea? Ja. Titta här. Kan lärna mig. Åh. På tre snabba och intensiva månader har Ludvig Åberg gått från att vara världens bästa amatör till att debutera som proffs och att slå igenom som ingen annan tidigare har gjort. Topplaceringar i USA, vinst i Europa och ett wildcard till Ryder Cup. Han har rusat upp 3000 platser på världsrankingen och han har rekordkvickt tagit en självklar plats bland de största. Utan att ha spelat en enda major. Det är golfhistoria som skrivs. Och tillsammans med coachen Peter Hansson är det här. En dag i Soto Grande. Den sista stunden i skuggan på ett bra tag. Det jag tyckte var ganska kul var att vi hade en träningsdag tillsammans förra veckan när vi åkte dit. Och jag fick hänga med laget och träffa de här spelarna som jag egentligen har sett upp till under en väldigt lång tid. Och för min del att liksom bygga en relation med dem och liksom lära känna dem utanför golfbanan tycker jag det är jättehäftigt. Och liksom säga att de är ju faktiskt människor också. De är inte, trots all framgång de har haft på golfbanan som jag har sett på tv. Så att för min del och liksom vara i de sammanhangen är jättekul. Men också känna att jag har förtjänat det. Och också känna att
Ja, men jag hör hemma där och jag kan matcha de killarna och det är därför jag har blivit vald. Liksom. Var det svårt att ta plats? Både ja och nej tyckte jag. Jag kände ändå att när jag väl kom dit att de välkomnade mig jättebra och jag kände den här, ska man säga, gemensamma respekten. Uppenbarligen har jag ju respekt för dem. Men jag kände verkligen att de hade det för mig också och det gjorde allting mycket enklare. Och sen vet jag ju om att golfen är ju det jag kan. Och då är det ju ganska skönt att ha den gemensam. Liksom, att börja prata om, diskutera om vissa saker och vissa situationer och så här. Och uppenbarligen försöka dra nytta av deras erfarenheter. Då. Uppenbarligen så tvivlar du inte heller över att kunna din golf ens när du då sätts ihop med McIlroy och Hovland. Mm. Som du alldeles nyss bara hade sett på TV. Nej, absolut. Och vi spelade tillsammans förra veckan på Wentworth. Yeah. Och det var en ganska cool upplevelse för mig. För det är ju lätt att prata om det, men innan du har fått uppleva det så är det svårt att simulera och det är svårt att förvänta sig vad det innebär. Vad hände med dig? Eller hände det inget? För du spelade ju bättre än dem. Ja, jag gjorde ju det. Under lång tid i alla fall. Absolut. Och nej, men jag tyckte det var jättekul och det var ju framförallt roligt att se att jag kan matcha dem. Även fast de är uppenbarligen en av världens bästa spelare och så här. Så att få göra det när det var så mycket som hände runt omkring och spela med Rory är ju lite cirkus. Det är ju mycket folk och det är liksom alla tjoar och kimmar och så här. Så att säga att jag kunde hantera det på ett bra sätt känns ju väldigt uppmuntrande. Behövdes det nya saker i dig för att fixa det? Eller du verkar ju så himla cool och lugn. Du såg väldigt bekväm ut i det. Du spelade fantastiskt bra under nästan hela tävlingen. Jag tror det är en av de sakerna som jag gör ganska bra är att jag vet vad som funkar för mig. Och det som jag tyckte var kul då förra veckan var att jag kunde ta med det till en lite ny arena då. Och ändå säga att det höll nivån för det. Så att det betyder att det vi håller på med, jag och de jag jobbar med, funkar. Och därför känner jag liksom inget behov av att försöka ändra. Och liksom, det är klart vissa små saker här försöker man ju korrigera och så här. Men allt som allt, det stora hela, tycker jag att vi är på rätt spår. Och bara egentligen fortsätta och uppleva de här nya erfarenheterna och lära sig från det. Och sen så... Och göra det bättre nästa gång. När du gick i ledarboll och allt inte stämde till 100%, hände det någonting med dig då? Eller sen efteråt? Både ja och nej skulle jag säga. Jag tror först och främst på söndagen så var det helt andra förhållanden. Så det blåste mycket mer, uppenbarligen regnade ganska mycket också. Så att det var nog mest det som jag inte hanterade på ett effektivt sätt. Snarare än pressen? Snarare, ja, precis. För okay. Jag tyckte ändå att fan, jag har känt press sista 3 månader. Så att liksom, det var ingenting nytt egentligen. Och tyckte jag hanterade det bra i Schweiz när jag vann. Och det är liksom de erfarenheterna tyckte jag var jättekul. Så att även första torsdag fredag, då var jag kände ju också press. Spela med de två och liksom visa att nej, men jag förtjänar en plats i World Cup-laget och vissa sådana grejer. Och tyckte ändå jag hanterade det på ett bra sätt. Och sen lördagen också, gå ut i ledarboll och tyckte jag spelade bra där också. Så att det var egentligen inte just det, utan det var nog med att jag inte riktigt vände om från ganska bra förhållande torsdag, fredag, lördag till lite tuffare, så hade lite små marginaler och sen utförde inte riktigt slagen. Mm-hmm. En fjärde plats i Tjeckien, en seger i Schweiz, men också en tappad ledning sista dagen i England. Det får Åberg och Hansson att nöta detaljer. Att hitta rätt linjer och full balans med det som normalt sett är vassaste vapnet. Driver. The driver's back. What about the driver's back? Ja, vi jobbar lite med den igår faktiskt. Har du svajat? Svajade lite grann igår och gjorde. Sen fick jag lite behandling på kvällen. Knäckte till kroppen på honom. Han har ju ett härligt lugn i sig själv och en trygghet att liksom lita på det han gör och det märks ju även här när man sätter honom framför en kamera eller man sätter honom i en ny sits eller har en golfboll eller en putt. Där är en grundtrygghet som jag tror är ganska unik. Ja, det här är en vecka för allt mellan de kliniskt korrekta knälinjerna på tee till en match med favoritlaget Liverpool och några vardagspass bland vikterna på gymmet.
Är det för att slå längre eller för att orka träna? Både och. Okej. Nej, hänger ihop. Lite styrka och lite stabilitet och så. För lite vikt, va? De här, det är för få. Jag skojar. Du känner press. På vilket sätt då? Och från var? Jag tror som elitidrottare så kommer det alltid finnas press. Oavsett vilken situation du är i. Och det är ju liksom, ja, men det är lite det vi signar oss upp för. Att känna den pressen och att känna press från både inifrån men också utifrån. Att, ja, men det är klart man vill prestera och liksom... och kunna, men också att vara i en pressad situation är ju jäkligt kul. Och det är ju liksom, det är därför man håller på med idrott, för att känna att när man har ett slag där allting är på linjen och sådana grejer, det är det jag går igång på, det jag tycker är roligt. Är det det som är elitidrott egentligen, att prestera under press? För annars så är det ju... Jag tycker liksom. Det är absolut. För det är ju... Det är ju de liksom... Det är det man kommer ihåg under så pass lång tid, och jag kommer ha många... liksom ögonblick från förra veckan som jag kommer att titta tillbaka på liksom när jag sitter hemma i december och det är mörkt och det är kallt och bara, det var nice. Vad är det då du kommer att titta tillbaka på? Nej, men det är vissa slag som man liksom, jag kommer ihåg det var en putt jag satte och liksom där är mycket folk runt omkring och alla liksom hejar och sådär. Fingret? Ja, lite sådana grejer, så att det är rätt kul och det är därför liksom, det är det jag går igång på och det är det jag tycker är så jäkla kul. Jag är lite nyfiken på det, jag har gått och funderat på att vad är det du, är det viktigast för dig att spela bra golf eller att få visa upp den fina golfen? Det förstår du vad jag menar? Jag förstår, du nu ska få ta det här till publiken. Ja, men jag har faktiskt funderat på det lite grann också, vi pratade om det här om dagen, att för min del så är det ju klart att, ja, men jag vill ju spela bra golf för min egen del. Men det är också jäkligt kul att visa upp bra golf för andra. Och det är därför jag känner att, nej, men jag hanterar det jäkligt bra att spela med de två, Rory och Victor, då, när det är jättemycket folk och det är liksom fem rader på varje fairway som går längs. Och då man går igång på det lite grann, tycker det är kul, känner liksom energin från publiken. Och det är ju kul att liksom prestera när det är mycket som händer omkring. Du har ju inte misslyckats särskilt mycket inför publik. Mindre fantastiskt på slutet där. Händer det någonting där i den då? Att liksom, jag vill bara försvinna just i den här stunden. Just för att det är så många som tittar då. Eller jag förstår vad du kan menar. Du helt trycka bort det? Jag försöker ändå att liksom se det lite som att alla kommer missa någon gång. Liksom, det är ingen som är perfekt. Det är även... Jag såg nu när jag spelar med dem två, de missar ju slag också och det är bara... Rory var ju överallt ett tag. Ja, ett tag var ju det, men han löser ju ändå ganska bra till slut. Så att det betyder ju liksom, bara för att man slår ett dåligt slag här och där, det betyder ju inte att det ändrar egentligen ingenting. Att man bara fortsätter spela golf och försöker göra nästa slag bättre. Har du det naturligt eller har du behövt träna dig till det här lugnet och liksom det... konsekvensanalysen? Att bara... Ja, men jag tror lite både och. Jag tror att rent naturligt kommer det till mig att gå vidare, liksom sådana grejer. Men jag tror också att jag har ju tränat på att inte komma för långt fram i tiden, inte vara för långt bak i tiden heller, utan det enda jag kan faktiskt påverka är ju det som händer just nu. Och sen så vad jag gör om 20 minuter när jag är på nästa hål spelar ingen roll. Liksom. Det spelar ingen roll. Och vad jag gjorde för 20 minuter sedan på förra hålet spelar heller ingen roll. Så att det är väl lite så jag försöker göra och funkar väl ganska bra för mig. Att leva i nuet. Ja, men lite så. Gör du det utanför golfen också? Jag tycker det. Jag tycker det då. Jag tror det är en av anledningarna till varför jag har kunnat hantera det ganska bra. Allting som händer runt omkring de sista månaderna. Och att det liksom, det är vad det är. Och jag försöker spela golf och sen... Det ändrar ju liksom inte hur jag är som person eller hur jag liksom bemöter andra människor, utan jag är ju samma person och det kommer jag ju vara oavsett vad som händer på eller utanför golfbanan. Och du tänker ingenting på att vi snart ska titta på Liverpool och hur det går för dem mot Lask? Mot Lask? Jag visste inte att det var ett fotbollslag. Liksom. Lins? Nej, men jag blir ju lite mer nervös för Liverpool. Jag tror låg vänster. Låg vänster. Jag tror han sätter den mitt i. Mitt i? Mm. Han låter målvakten testa sig. Han bara sätter den mitt i. Chippa? Jag tror inte det, men jag måste säga något annat. Lågvänst.
Nej, inte chippa, bara hårt mitt i. Vänster. Halvträff. Eller var det helt rätt? Nej, jag sa låg vänster, var mitt. Kasthöjd vänster. Han lägger ändå den i höjd, sämsta höjden egentligen. Alltså bästa för målvakten. Varför betyder fotbollen så mycket? Ja, men jag tycker det är kul. Jag har alltid spelat fotboll sedan jag var liten och har ju utvecklat ett intresse för sporten och tycker det är så roligt att liksom följa alla lag. Jag har många kompisar hemma som kollar fotboll också, så att det blir ju en liten gemensam faktor. Och sen så tycker det är ganska skönt att ha det utanför golfen också, så att man nästan kan, för det är lätt att det blir så mycket golf och det är golf och det är golf och det är golf liksom. 20 timmar av 24 är golf liksom, och då är det ganska skönt att komma iväg från det och göra någonting annat och tänka på någonting annat och slå på en fotbollsmatch på tvn och liksom inte tänka på golf. Och där har du den! Grattis! Tack! Ja, det var fin kontring, ja visst. Ja, men då så. Mm. Lask. 1-2. Är det viktigt eller roligt, beroende på hur det går naturligtvis med Liverpool. Både Klopp och company. Både och, tror jag nu. Nej, men absolut, det är ju jäkligt kul för mig. Det är det ju att kolla fotboll. Jag spelar gärna mycket fotboll när jag kan. Men jag tror nog att undermedvetet är nog ganska viktigt för mig att ha lite andra saker. För att, som jag sa innan, det blir ganska mycket golf. Ja. Är du högteknisk central mittfältare och styr hela spelet, eller var sätter vi dig i laget? Jag vill ju tro det. Var sätter vi dig i laget? Ja, men när jag spelar själv så var jag ju inom mittfältare och jag var inte tillräckligt snabb för att vara på ytan eller på topp, så att jag fick hålla mig lite längre bak precis som jag var på mittbacklinjen, men det är ju ett par år sedan nu. Ja, box till box spelare. Mm. Jag glass tar du gärna. Mm. Det är min svaghet i livet. Det här var ju rak vanilj bara. Mm. Tar du det eller ska du ha så här med marshmallows och tårna? Nej, det ska vara. Nej. Det ska vara så len som möjligt. Okej. Okay. Ska bara svälja, jag ska bara slinka det. Ja. Jag vet att du har fått tröja och sådär från Liverpool. Hur ser kontakten ut? De har ju uppfattat att du är... De började faktiskt följa mig på Instagram. Stort. Det tyckte jag var coolt. Så, nej men... Jag fick en tröja för ett par veckor sedan. Tjatar du eller? Förmodligen. De blev så trötta på mig. Gjorde du det? Men jag ska dit och kolla en match nu i december och det ser jag fram emot. Bollen rullar rätt väg. Både för Liverpool och för Ludvig. Ska du Klopp tittar? Jag skulle inte gärna till vänster. Klopp tittar. Var är Klopp? En 23-årig svensk har redan vänt upp och ner på golfvärlden och skrivit ett väldigt speciellt stycke i svensk sporthistoria. Trevligt. Och är nu redo för att kliva in i starkast tänkbara strålkastarljus. Ludvig Åberg reser till den eviga staden och den ultimata utmaningen. Han gör det med ett oändligt lugn, men också med den sista stunden i skuggan på ett bra tag bakom sig. De flesta killar är supertrevliga killar och för min del är det ganska coolt att bara få vara i den miljön och lära känna dem. Men kan du fortsätta med den känslan och den tanken mer? Jag tänker, nu är du ju en utav dem. Ja, jag vill ju tro det i alla fall. Jag får ju nästan så här knipa mig i armen lite grann emellanåt när jag går där och inse att jag var liksom, det är ju bara ett par veckor sedan jag gick i skolan och spelade skoltävlingar, men nu spelar jag liksom Ryder Cup med McIlroy. Så det är lite overkligt, men det är också ganska coolt att säga att det kan gå så snabbt. Och jag tror att det kan nog tagga och inspirera andra spelare också som var i samma sitt som jag var i för några veckor sedan. Har du behövt bevisa dig? Ja, du gjorde ju det resultatmässigt direkt efter uttagningen också. Mm. Men har du känt det för dem som... Det var ju rätt hård konkurrens. Blev bortvalda. Ja, absolut. Hur kände du inför det? Att ta dig så snabbt före i kön? Så är det ju absolut. I ett Ryder Cup-lag kommer det alltid vara 6 stycken som blir valda. Liksom. Och då kommer det vara en liten bedömning som kaptenen gör. Och det kommer alltid vara lite åsikter och lite tankar kring det. Vilket är naturligt. Mm. Det tycker jag det ska vara. Men det enda jag kan göra är att försöka rättfärdiga de
besluten som kaptenen tar då och se till så att jag förtjänar en plats, vilket jag tyckte jag gjorde i Schweiz på ett ganska bra sätt. Och sen också med ett par resultat som jag haft tidigare. Men nej, det kommer ju alltid vara röster och åsikter kring sådana saker, och det enda jag försöker göra är att spela så bra golf jag kan. Den är money. Men även den, kolla. Ja, det är mycket vind där. Och sen är det ju liksom backen. Jag tycker alltid det känns som när backen är så mycket löst och hög att den faller liksom med backen. Mm. Det viktigaste tipset för Ludvig, det är ju, det är lite samma sak som innan. Det gäller ju att bli komfortabel i en ny, okomfortabel situation. Och som vi pratade om, första utslaget, det är klart. Det är nog så mest okomfortabel man kan vara när man spelar golf. Men det gäller ju på något vis att hitta ett komfortabelt tillstånd och fokusera på att bara slå iväg den där bollen igen. Men det kräver att man förbereder sig på det. Så att jobba lite med det och hantera förväntningar och hantera press och verkligen försöka njuta av den här underbara situationen också som man ställs inför. Ja, det är sånt carpool. Carpool! Peters erfarenhet och kunskap, både när det kommer till golf generellt men också att Ryder Cup är ju ovärderligt egentligen. Och på vilka sätt? Berätta vad du har fått för nej, tips men han med har dig. Ju, han har ju så mycket liksom erfarenhet av matchspel och liksom hur man hanterar saker runt omkring. För det är ju en vecka som det är svårt att förbereda sig för om man aldrig varit där. Jag har aldrig varit där, men jag kan använda lite genom honom och i och med att han har spelat två stycken och gjort det på ett bra sätt. För det är mycket man inte riktigt är van vid när det kommer till publik och media. Och matchspel är ju lite olika mot en vanlig tävlingsvecka också. Så att lite strategiska grejer här och där. Men det handlar nog bara om att spendera tid ihop och ha sådana samtal. Att man får in sådana samtal när man sitter och tar en kaffe eller man äter eller man sitter i en golfbil. Det gäller ju att inte göra för stor grej utav det heller. Han har ju väldigt trygghet i sitt spel och han är en väldigt trygg person och har ju hanterat de här nya situationerna gång på gång på gång på ett väldigt bra sätt. Så att jag är inte orolig för det, utan det är bara att man jobbar på och försöker förbereda sig för ännu en ny situation. Vad har du spelat upp för dig själv? Hur kommer det vara? För alla berättar ju om det här första utslaget i sin ja, Ryder Cup-debut. Absolut. Nej, vi var ju där i måndags förra veckan. Mm. Och de har ju byggt upp läktare där. Så det är ju riktigt stort. Det är riktigt coolt. Och jag, ibland kan jag faktiskt sakna det. Jag blir lite avvis på fotbollsspelare ibland. Att de får liksom vara i en arena. I en miljö där det är liksom en stadion. Och vi får ju inte riktigt det på en golfbana. Men det är nog det närmsta man kan komma i alla fall. Är det det du säger framför dig? Jag gör nog det lite grann. Jag tror det är svårt att inte säga det. Och hur tror du? Kommer du liksom, har du redan nu förberett dig för att jag kommer nog känna det här och jag kommer slå det slaget där? Jo, men jag vet ju vilken klubba jag kommer. Ja, jag tar den största klubban jag har så att jag verkligen träffar på den. Berätta du. Hur kommer Ryder Cup börja för dig? Först och vet jag inte formatet. Jag vet inte hur när jag kommer att spela. Nej. Men förhoppningsvis så kommer jag att spela så många matcher som möjligt. Men jag är också förberedd på att inte göra det. Så att förhoppningsvis så tar jag den största klubban jag har för att se till så att jag verkligen får iväg bollen. Men nej, jag kommer ju vara nervös. Det är inget snack om saken. Men det betyder ju också inte att det behöver inte betyda att jag kommer göra någonting dåligt. Utan det är mer en liksom en, vad ska man säga, en känsla av att vara i den situationen. Var trygg på en otrygg plats och en ny situation med mycket press och sen därigenom då att våga spela ut sin golf, våga slå fram puttarna till hål, våga slå de slagen som krävs och det är ju det viktiga. Så det är ju två stycken nycklar för att prestera bra i under Ryder Cup. Hur ser den långsiktiga planen ut framöver? Ja, men jag tänker efter plan A är ju såklart att etablera mig i USA och få. Jag har ju mitt kort i nästa år, men jag kommer inte riktigt in i de här signature-tävlingarna, de här stora tävlingarna. De största tävlingarna, ja. Exakt, så att jag försöker göra det. Försöker komma in i topp 50 i världen så att man kan spela majors och så här till nästa år. Det hade varit kul. Och sen, så får vi se. Så kan jag göra det till nästa år så är jag jättenöjd och sen förhoppningsvis så flyttar det på. Topp 50 härnäst.
efter rider alltså. Mm. I världen. Det är tanken. Då har du klättrat 3000 placeringar eller något sånt där redan. Typ. Något sånt med eller mindre. Ska jag inte väcka dig? Var det så? Ja, exakt. Exakt. Du, ta den stora klubban. Slå hårt. Lycka till. Tack så mycket. Tack.